äntligen framme. Men vad kallt det var. Öppna spisen, det där, eldar du? Men jag vill värma mig själv först. Var är kaffet? Burken förstås, men det blir klart om några minuter. Det är redan klart. Här är termosen. Jag öppnar nog burken i alla fall. Jag vill helst ha Colombia-kaffe. Det här är Colombia-kaffe. Det räcker inte till påtår. Det är bäst jag brygger mer innan någon börjar klaga. Det är ingen som klagar, Raring. Mm. Det är ju rent Colombia-kaffe. 100% rent. Varenda kaffeböna är plockad för hand. Där ni tar fel, senor! Johan Valdez. Inte Johan, men Juan. Juan Sebastian Alfredo Emanuel García Carlos Federico Francesco Valdez. Och jag ser att du har fel. I Colombia vi plockar inte kaffebönorna för hand. I Colombia vi plockar kaffebären för hand. Kaffebönorna finns inuti bären. Comprendo? Men inte de gröna. Bara de mogna röda bären plockas. Älskling, de där är inte röda. De är inte kaffebär heller. Jag går och sätter på kaffet så länge. Jag har sett den där Juan Valdez-föreställningen förut. I Colombia. Klimatet är idealiskt. Så vi odlar det finaste kaffet. I Europa är klimatet så ni odlar det finaste pappersfilter. Melita, till exempel. En filterpåse som är enkel att använda. Den öppnar sig lätt i bryggaren. Och får ut det bästa ur kaffet. Så brygg det som hemma. Si, senor. Riktigt gott kaffe. Kostar naturligtvis lite mer. Men vad gör det när det bara rör sig om några pesos mer per kopp? Öre. Ören pesos. Har man en gång smakat Colombia-kaffe? Bryr man sig inte ens om det är en krona. Finns det på tår? 100% rent Colombia-kaffe finns i 4 olika märken. Cirkelkaffe från KF. Extrakaffe från Gevalia. Luxus Supremo från ICA. Och Möllers Extra från Möllers. Titta efter Juan Valdez på burken. Ta hem en burk idag. Och brygg det. Caramba!